dietro di Dolly. Ma non lo so. Ma di fai Dolly? Ma che si è? Not a single word. Baby, it's 3 a.m. Had you on my mind. It's the first time we've gone through this. Okay, say hey, welcome to the new video. Hey! Okay. Välkomna till en hel ny video här på min excuse me, min kanal. Min kanal. Idag ska Issa reagera först. Vi ska reagera på din någonting. Redovisning på YouTube. Fyra tips hur man blir bra på YouTube. Knappt, okay, det är mitt tal. Ditt tal, jag vet. Så Eva har aldrig sett det förut. Det här blir hans first reaction. Har han sett det? Nej. Tror du det är bra eller inte? Det är 4 meter. Okej. Okay. Jag tror det är dåligt, men vi får se. I hope it's good. Du vet att jag fick betyg på det, så. Okay. Han fick A. Och jag tyckte att det här fick jag A. Fast på själva saken fick jag... Framför klassen! Ja. Kan jag har ingen. Både högst över din. Både högst över din på vad fan. Boss! Ja, för du pratar här. Nej, fett bra. Den här... Okej, vill du hålla upp på dig? Ja! Okej, hämta dem då. Well, excuse me! Backa! Okej, 1, 2, 3. Det jag kommer inte höra, det är bara han som hör. Här är mig! Varför inte mig? Här är mig! Ja. Okej, okay, pass inte, bara kör. Att ha ett kanal. Idag ska jag ha 4 olika tips för er som startar en kanal. Och jag ska också veta min kanal och varför jag började med YouTube helt enkelt. Och sist ska jag prata om 2 förankerar med YouTube. Han börjar på YouTube. Fem, pausa inte! Ingen så här pausa. Nej, kör bara igång hela. Och sen ser vad du tycker. Hör sådär så jag kan höra mig. Det är du dör alltid. Då hade jag min första video. Kan du komma in där bara? Jag började med YouTube. Började gå in liksom. Jag tänkte såhär, ja. YouTube var såhär rolig. Jag såhär, kollade massa videos på YouTube och det verkade vara roligt att hålla på med. Och jag ville också uttrycka mig och visa mina känslor. Och liksom grann och göra det jag vill göra. Men självklart var det superjobbigt från början att hålla på med YouTube. Det var många folk som tryckte ner mig och de sa att jag var dålig och skulle sluta med YouTube. Chans, chans. Passa inte. 4 olika tips för er som vill starta ett kanal. Eller håller på YouTube. Och första... Du fick allt det här från Vlad, jag vet det. Det är allt viktigaste enligt mig. Jag kan på hans video, men jag fick inte det här från hans. Videon blir inte han sa att det bara content, inte om han heter bra. Videos. Inte kopiera någon gång. Det menar jag att man ska inte säga. Man får självklart inte inspirera sig. Men inte kopiera rakt av, då blir det inte heller så bra. Våga skämma ut sig. Nu menar jag inte att man ska skämma ut sig totalt, utan såhär... Ja, sexigt. Våga göra saker. Det är så jävligt bög, what the fuck you mean? Men säg såhär vad du tycker liksom, medans kan jag... Passa inte, tack! Så jag... Bara... Kolla! Det här, han fick alla... Alltså... Det var jag som hjälpte honom med allt. Så det var det jag ville göra och... Jag slutade... Han började på YouTube-kanal bara för att det heter... Han ville bli känd. Såhär typ 10 år, en subscriber. Sen när jag kom, subscribers, jävla, de ökar. Sen man kan inte säga. Det är viktigt att man... Alltså jag förstår, det är så jävla hårt. Liksom jag väntade på liksom en video. Och andra är att man får mycket bättre förtroende än jag fick i alla fall. Innan jag började på YouTube så hade jag inget alls. Hade du visst? Du hade visst självförtroende. Jag har inte. Han har alltid självförtroende. I några månader så kändes det att jag har fått mycket bättre förtroende. Det är det mobbing, det är som alla andra sociala medier, att mobbing kan fortfarande ske här också och det är väldigt svårt att ta bort det när det bara ligger där ute på nätet. Vad menar du med reklam? Och reklam, det är inte så att det personligen tänker på, men jag tycker att reklam är avstort att kolla på. Det var först såhär, kanske en reklam som kom och det var såhär 20 sekunder långt och så kunde man skippa en 5-4 sekunder.
Men nu är det så att YouTube har utvecklats. Nu är det så här, två videos, eller två för reklam bäst andra dem. Vilket är jättejobbigt. Och ibland kan man inte ens... Vad har man gjort på sin händer? Och så, jag kan inte peka här, men här står det ingen reklam. Jag har fått... Hej! Jag kan inte med. Och det är verkligen... Det är så jag känner för ibland. Det är jättejobbigt med reklam. Ja. Och men här vill jag tänka säga, kom ihåg första frågan jag ställde. Det här med att jag vet att jag håller på med YouTube. Tack för att och det var det för mig. För folk tackar ner mig såklart, som jag sagt. Och, men jag slutade aldrig kämpa. Och här vill jag se några fina kommentarer på min senaste video, så kommer jag sluta åka kämpa. Vad fuck var det där? Fortsätt. Fortsätt kämpa helt enkelt. Tack för att ni lyssnade. Vad du för dålig. Vad ska jag säga? Vad ska jag nu? Okej, hur mycket är det här av 10? Jag ger den faktiskt 8 av 10. 8. Sen är det här 8. 8. Jaha, men det tror jag inte. Ja, men det här ni vet det. Är det de smarta? De smarta. Du har inte ens kommenterat en video. Har jag visst. En exempel? Varför är det så sexy? Jag har ingen video som heter sådär. Jag ser inte fan av mina videos som du har kommenterat. Ingen. Aha, exakt. Och sen det här, vartens, kolla va. Det är en reklam. Vad fan är det med reklam? Man tjänar pengar för reklam. Ja, det är men. Men. Okej, så du har inte kollat på reklam? Ja. Då tänker du, då tjänar personen pengar nu? Ja. Okej, okay, wow. Alltså om du, Både i engelska att surfa. Kolla, tänk om du är en reklam. Ja. Och folk tycker att det heter det. Att reklam är bra. Att de skippar din reklam. Det här känner det är kross. Det är kross. För det första, jag tjänar pengar om jag lägger reklam. Nej. Alltså inte nu, det kanske känns som alla kommer skippa och de kommer skratta på dig. Tryck ner en tjej. Samma grej. Men kolla, kolla, kolla. Ingen så du skulle, till exempel du har ett kanal. Du har den fast du är oaktiv så du rör kanske inte som en youtuber. 100 subscriber, vad snackar han om? 500. På en dag. Jag har dubbla 5, det är 4 gånger jag menar. Bro, always start kända. Hur mycket har han? 5 sekunder. Han vet inte ens. I alla fall, kolla. Vi säger att du står på YouTube. Du har såhär 100 subscriber. Du kommer inte spara en subscriber mer. I alla fall. Du lägger reklam. Och så skippa dina följare där. För det första du tjänar förtjänande pengar då. Även om du skippar. Då grinar jag. För det första, kolla. De kan skippa inte så här snabbt. De måste tjäna det efter 5-10 sekunder. Nej, de kan ta bort det och sen ta fram det. Och då kommer andra fram. Men då tar de bort det igen. Då kommer andra fram. Du... Då unsubscriba dem. Och så kommer en på annan video och så kommer jag fram igen. Bra, bra, brain? Bra jobbat! Tack så mycket. Men jag tyckte det såhär... Vad fan är jag? Jaha, ändå. Oh my god, kommentera till vad en del av saker står. Kolla, jag fick A på PowerPoint, det fick jag A på. Jaha! Ja, men själva saken, det ligger kanske B någonting. Ja, det är inte klart ännu, jag låter det. Tänk Tövbe, han fick 8 av 10, det går inte. Jag fick det av dig, inte av Susanna. Så vad tyckte du? Kolla inte om hela boden. Vad tyckte du? Vad var det här sista? Den var bra, valla. Hade, lyssnar du? Nej, jag hörde inte, jag försökte mig. Jag pratar svenska, va? Säg what? Kolla, det jag sa här, jag kommer inte ihåg exakt vad jag sa det var för länge sedan. Men, liksom det här bevis, kommer jag ihåg vad jag sa för Miriam? Jag lovade, det gör inte alls. Ja. Jag sa att det är svårt att hålla på med YouTube och sånt. Nej, man ska ha självförtroende. Det sa jag sen. Ja, och sen ska man vara stark. Den som kommenterar ska säga kom och ge han box. Nackdär. Alltså jag sa det här liksom bevis liksom att jag har klarat mig liksom så här att jag går vidare och går framåt. Fattar du mig? Förstår du? Att jag jobbat från början och sen nu liksom att det går bra. Ja. Den här videon har jag inte vunnit. Ja men vem börjar YouTube med? Vem var det som skrapp mig och med? Vem började du YouTube med? Vem startade YouTube med? Mig själv. Och ingen annan, inte du. Pfff, Eymar var såhär, jag har allt med min bild såhär, han såg den.
Och så hör han mig prata så här: hej, välkommen till en ny video. Han spelar in där, pa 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 pa. Ja! Och kan dörren, boy, se! Men jag... Vad är det för att han inte vet? Så ska jag vara med. Okej, får jag ställa mig en fråga till dina... För det är ...skribers? Kör då. Det här är en ärlig fråga. Nu får jag inte skratta nu. Jag vet frågan, så liksom. Vill ni... att... Här du fortsätter, hon grinnar snart. Vill ni att Amen ska fortsätta vara här på mina videos, så så skriver ni, vad ska man skriva? Kommentarerna. Ja, men vad? Ska vi se kommentarer? Skriv kärlek till dig. Nu kanske man till mig. Kärlek till dig. Skriv bara kärlek skriv, till dig. Skriv Amen. Amen, kallas. Okej. Okay. Och om ni vill att jag ska gå bort, så skriver ni... Skriv Josef. Om ni vill att Amen ska inte liksom gå bort så här helt och hållet, utan liksom att ni ser mig mer liksom än vad ni säger Amen. Fattar ni vad jag menar? Det är så självklart i min kanal, men liksom inte så här varje video eller så här varannan video ska komma Amen, utan liksom det är mest 90% jag, så är det 10% Amen. Som det är typ nästan nu, det är typ med i jävligt många videos. Jävligt många, för många till och med. Det känns liksom, det är min och hans kanal, fast det är liksom... Det är bara min. Men glöm inte att... Kommentera. Ja. Kommentera. Och. Likea. Okej. Okay. Kommentera, likea, subscriba. Okay. Godis kommer. Det där ser jävligt konstigt ut. Alltså godis kommer. Ja, så här gör man. Vad fuck är det där? The fuck? Okej. Tack så mycket för att klappa videon. Glöm inte att tumma upp. Så ses vi. Vi. Inte vi. Utan vi. I nästa video. Kommentera. Ha så bra. Hej då. Hej då. We'll be right back.